Men Jon, hur träffades ni två? Jag och Jenny. How many wives do you have? Jag skulle på den här torsdagsmiddagen på Stureplan. Vi kom dit och jag bara, hej Jon, hej Jenny, trevligt. Hon bara, ska du ha ett shot? Jag bara, nej men det är bra, jag ska upp och fota imorgon. Hon bara, fan vad tråkigt. Tog mitt shot och hennes shot. Och sen tog det 5 minuter och stod hon på bordet och dansade. Så jag bara, efter ett tag, jag bara, ge mig ett järn då. Men när jag väl inte satt och tröck i ett hörn så var det lite för sent och Janne hade dragit. Nej men så då drog jag till Österrike och skulle åka skidor. Sen typ en vecka senare så var en kompis och sa att fan, jag kommer ragga på Janne ikväll. Jag bara, nej, det struntar i det. Så jag bara, fan det är inget bra liksom. Så att jag försökte få reda på Jannes kompisar om hon skulle gå ut eller. Och typ vid 6 på kvällen, jag var ju inspråk fortfarande. Vid 6 på kvällen får jag reda på att men Janne ska gå ut. Jag bara, helvete. Så att jag in där lyckades hitta en biljett från Innsbruck typ 20. Alltså, jag orkar inte! Du skoj, det är som att jag sitter från Berberg. Jag tog första bästa tunnelbana in till T-centralen. Ja, men så möttes ni upp den kvällen. Sen var vi ihop. Sen var vi ihop. Men det här är ju typ the best love story I've ever heard. Det är ju superromantiskt. Tala om att vara determined. Ja, det var kommit. Verkligen.